i parkerna och överge ishockeyspelandet? Ja, jag ska väl prova ett år i alla fall som Arne Kvick gjorde från Bollnäs. För han verkar ju lyckas bra på det året han höll på. Blir det svensktoppen? Det tror jag säkert. Man måste tro man ska komma någonstans. Du tycker att det låter bra? Ja, skapligt i alla fall. Strimma var nog den sista bohemen i svensk hockey. Men trots att han var en sälling så glänste han aldrig på kompisarnas bekostnad, utan han spelade hela tiden för laget. Liten och klen såg han ut i omklädningsrummet. Men han tålde smärta och han kunde plåga sig rent otroligt. Jag såg honom göra knäböjningar med Koskin och Ragulin på ryggen. Och de ryska backarna vägde över 100 kilo. Du är den första västerlänningen som har fått träna och spela matcher med ett ryskt klubblag. Ja, det, jag tror inte det har hänt tidigare, men jag är mycket glad för det. Har du en känsla av att det håller på att lossna nu mellan Sovjet och Sverige i ishockeysammanhang, så att såna här utbyten kan ske flitigare? Det är väl det bästa tänkbara för ishockey om det kan fortsätta med såna här utbyten. Och jag har personligen bjudit hem en rysk spelare till mig. Hellre Sovjet än Kanada för din del? De är lika bra. Har Tarasov och de andra behållit några hemligheter för dig som alltså inte du har fått titta på? Ja, han vore väl dum om man talar om alla tips han har att ge. Men jag tror jag har fått rätt så mycket insyn i deras träning. Vad är det framförallt som skiljer sig från den svenska? Det är väl tiden. De kan träna dagligen. Och men det kan ju inte vi här i Sverige. Är de helproffs? Det är också en svår fråga, det vill inte jag svara på. Du har blivit diplomatisk nu under den här tiden i Moskva. Nej, jag vet inte det. Och när han var på träningsläger i NHL med Detroit Red Wings så åkte han ifrån allihopa, inklusive Gordie Howe. Strimma kunde ha blivit proffs ifall han hade velat, men kadaverdisciplinen i NHL passade inte honom. Han trivdes bäst i Timrå, Grums, Brynäs och Mora. Och så i Tre Kronor förstås. När han åkte fram och finta skott och sen gick förbi backarna på utsidan, då var det spännande. Han har mycket kvar att ge som spelare man har fått leva. Ja, jag höll på att säga hur mycket som helst. Han var ju i princip nästan oförbrukad, tyckte jag. Vad har han betytt för ungdomen här i Timrå med omnejd? Ja, enormt mycket. Jag skulle tro att ingen av oss som har växt upp här, och det är ju många av oss som har blivit ishockeyspelare av hyfsad klass i alla fall, har väl betytt så mycket som vad Lennart har gjort. Med sin enorma utstrålning, sin inställning gentemot andra människor och ungdom och de här grabbarna som man aldrig någonsin nekar skriva en autograf eller stannade ju alltid upp va? Och tog kontakt. De fick det de ville utav honom i det stora hela. Och det var också en av Lennars storheter. Han hade ett gott, väldigt gott hjärta emot minoriteter och barn och ungdom överhuvudtaget. Han skulle aldrig någonsin neka någon ungdom en autograf eller ett ord på vägen. Lisbeth, det här att man hedrar Lennars minne med en speciell fond sen han har gått bort. Hur upplevde du det? Ja, jag tycker om någons olycka kan bli annans lycka, så är det bra. Och att då en grabb varje år får ett resestipendium och fara någonstans, det tycker jag är bra. Har du själv varit verksam i det arbetet, så till jury eller så? Ja, jag var med när de startade och sen har jag varit med ett par gånger och delat ut stipendierna. Var det först då som du upptäckte, efter den här tragiska olyckan, som du upptäckte vilken stor idol Lennart var i för svenska ungdomar och svensk hockey överhuvudtaget? Ja, för när vi levde tillsammans då, det var ett hektiskt liv och man hade barnen små. Jag tror man aldrig, jag uppfattade aldrig hur bra Lennart var att spela ishockey egentligen. För mig var han ju Lennart, min man var, och inte Lillstrimma.
fortfarande är det så att folk talar med honom och påminner om hur bra han var? Nej, jag kan inte svara på det. Det är för att folk pratar inte med mig om Lennart. Nej. Och det känns så... De gör inte det. Nej, de gör inte. Jag vet inte, jag tror att... Ja, man tar hänsyn till mig som människa, tror jag. Och då vill man inte prata om någon som är död. Så är det ju ofta. Men i Timrå, det är du medveten om att i Timrå, det är... Det är det fortfarande mycket, man talar fortfarande mycket om Lennart där. Ja, det gör man ju, för att det var ju, han var ju Timbros son och han kom tillbaka och han gjorde ju otroligt mycket för ishockeylaget där. Har det funnits en bättre back i Sverige någon gång i ditt sätt att se på det här? Nej, det tror jag inte. Man kan ju bedöma en backs kvaliteter på olika sätt, naturligtvis. En back kan vara väldigt duktig defensiv och ha sån styrka och vara taktiskt kanske skickligare. Men tittar man på totalen så tror jag ändå liksom att så skulle inte jag byta ut någon back som jag vet i alla fall i Sverige. I Timrå IK har ni ju hedrat Strimmas minne på ett alldeles speciellt sätt också. Ja, det här är hans tröja då som aldrig kommer att få bäras av någon annan ishockeyspelare i Timrå IK. Nummer 5 alltså? Nummer 5, ja. Nummer 5 är för evigt Lill Strimma Svedberg? Det är för evigt hans, ja.